såg väldigt enkelt ut. Vad var din känsla där ute? Ja, men igår tycker jag siffrorna var ganska stora, men i första set tycker jag han hängde med ganska bra igår. Idag tycker jag jag styrde spelet från start och det var första servegamet han var på. Annars tyckte jag hade väldigt bra kontroll i mina servegam och det underlättade då även i returgen om man känner att det ska ganska mycket tillfälle bli breakat sen när jag kom in i servandet efter första gamet. Lite mer folk idag på läktarna. Ännu större stöd var känslan när de gick ut. Ja, men det är helt fantastiskt det här. När man var yngre var det sådana här stunder man levde för att få uppleva det här någon gång till. Det är helt underbart. Raonic, vet vi. Väntar i nästa omgång. Vad tänker du? Ja, men det är superskoj. Precis som man får gå ut på en sån här bana med fullsatt så är det ju väldigt kul att möta topp 10 killar eller de som är med och fightar som mastersplatserna. Det är ju de bästa här i världen och få göra det som sagt en gång till. Det blir en väldigt stor utmaning. Jag ska försöka göra mitt bästa för att kunna prestera på topp och vara med och fighta som att vinna mot honom. Vad är jättesvårt att säga. Jag vet när det är två som servar väldigt bra så är det ofta någon boll som avgör. Förhoppningsvis så är jag ganska återhämtad till nästa match. Och då tror jag servar bra. Försöker ligga på större handsurgen så tror jag det kan bli små marginaler. Men sen självklart han är 11 i världen och jag har ingen ranking så det där skiljer det lite. Men jag ska vara med och försöka. Vad väljer du nu? Dimitrov här på centerkorten eller VM-kvalet i fotboll? Ja, nu väljer jag massagebänken.